Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. I dagens video tänker jag testa pastarätt helt enkelt. Vi ska avsmaka den helt enkelt, se hur den smakas. Och jag pratar med min baby som vanligt, som är snygg. Och mer vill jag inte säga kanske, för att, ja. Så nu kör vi. Och smakar vi. Jag saltar den lite innan för att den ska smaka smaklåt. Mycket sås. Men så man får salta den själv. För varje frysrätt man köper, vi brukar köpa är smaklös ibland. Så då Findus pasta Alfredo får från 0 till 10 en stark 7 av 10 helt enkelt till mig. Så det är nice. Jag hoppas att ni gillar att testa avsmaka pasta Alfredo. Så syns vi i nästa video. Ciao, ciao.